Ja, hej. Papperna, jag har skrivit på. Fräscht. Har du använt den som disktrasa eller? Nej, det blev lite så där nu en dag. Nu är allt påskrivet. Så kör vi varannan vecka. Mm. Ja. Åh, mamma, då kan ju du lägga mig. Älskling, du är stor nog att kunna gå upp och lägga dig själv. Jag kommer och säger godnatt sen, okej? Okay? Men pappa, snälla. Du kan gå upp själv. Jag kommer upp och säger godnatt. Jag kan läsa lite snabbt bara. Ja, okej. Okay. Yes. Och leve Pippi Långstrump. Hurra! Slut. Jo, på lördag. Jag tänkte höra om jag kunde låna med Moa då. För att Angelica har bjudit in till lunch med Victoria och oss. Ja, ja, absolut. Det är inga problem. Angelica? Vänta nu, vad hände med... That mother, I'm not giving her any... Du, jag gör det här för Moas skull. Cool. Ja, men det är lugnt. Jag fixar en ny telefon också. Jag är så himla, himla glad att vi kan samarbeta så här. Det betyder jättemycket. Tack. Det är lugnt. Va? Driver du med mig? Vadå? Men har du satt upp den där vidriga bilden? Vi tog ju ner den. Är du medveten om att du ser som... Jan Gios och Per Mobergs kärleksbarn. Ja, vad fint. Men nu är det här mitt hus, va? Så då får jag ha vilka vidriga bilder jag vill på min vägg. Och apropå... Ja. Det här är lite grejer som... Ja, som du kanske vill ha tillbaka. Den här ringen som jag gav till dig i 40-årspresent. Kan du dämpa den? Vad var det du sa? Den ska jag bära resten av livet! Ja, man säger jävligt mycket dumma grejer. Vet du vad vi också sa? Att vi skulle leva tillsammans tills döden skiljer oss åt. Det gick ju bra. Ja, nej, men det gick väldigt bra. Mm. Ja, kanon gick det. Nej, men den där krukan då? Nej, men den är min också. Ta den bara. Den är min, ja ta precis. Den har jag kört. Nej. Lägg av, nej. Varsågod, den har du hämt hela... mig. Så jävla omogen alltså. Fan. Sluta nu. Kan du lägga av? Skämtar du med mig? Nej. Ja, men fan. Vem är familjen? Vem var det som kom på? Man lägger mössor och vantar i en låda. För det var jag som kom på det. Bra. Då måste ju ändå lådan vara min, eller hur? Så, tack.